Kollektivavtal låter ju inte så roligt. Inte alls. Men det är ju liksom, det är där man hamnar nästan i alla frågor. Så. Vad står det i kollektivavtalet? Intresserar mig väl för den typen av frågor. Tycker det är spännande. Jag kanske inte förstod det då, men jag var där. Och det är ju väldigt, arbetsmiljö har ju varit mycket fokus när just det gäller arkeologi. I fältarbetet så är det ju ganska mycket farliga arbetsmoment. Så det har ju varit mycket fokus på det genom åren innan där. Så jag tror det var därför som jag fastnade för det. Jag kan ju jämföra ibland med liksom att man förstår spelreglerna. Liksom, att det här har vi rätt till och det här är arbetstagarna och det här är arbetsgivaren och de har de här perspektiven. Och när man förstår hur det funkar, liksom, då förstår man mycket mer av sin egen arbetsplats. Och det blir mycket roligare att jobba. Vi är ju en förening på ungefär 30 medlemmar. Vi försöker att komma till en nivå där vi i styrelsen känner att det blir lagom. Det är lätt att man vill väldigt mycket. Vi har fått bra utbildningar från DIK och med hjälp av dem så har vi kommit fram till ungefär hur vi kan jobba. Och då försöker vi ha ett medlemsmöte per år. Ett eller möjligtvis två. Så ja, men det är liksom en bra grej att kunna ge medlemmarna större förståelse för hur liksom systemet är uppbyggt. Och vad det är som påverkar oss sen ner i hur många semesterdagar man får eller var går gränsen för OB och inte. Och, ja. Det är inte många som... Kollektivavtal låter ju inte så roligt. Inte alls. Men det är ju liksom... Det är där man hamnar nästan i alla frågor. Så. Vad står det i kollektivavtalet?